skulle säga att mitt manligaste attribut är klarhet och tydlighet. Jag tror att det, jag saknar många andra manliga attribut, så det är väl det som kvarstår. Mitt mest manliga kanske det är att jag hatar allt vad klänningar och kjolar och högklackat heter. Jag gillar jeans och t-shirt och sneakers. Min klädstil kanske kepsen just där. Jag kände mig lite tomboy. Shorts, tofflor och linne. Ja, om man tänker på den manliga normen att man vill gärna ta plats och synas, ha åsikter och vara med och påverka, så är det nog den sidan av mig. Vad är manligt? Organisationsförmåga, strukturerad, typiskt manliga attribut i en manlig värld. Fast jag tycker det är mina attribut. Manligt. Jag vet inte. Ja, det är nog min kniv, tror jag. Kvinnliga attribut. För vem? Jag? På vilket sätt menar du? Kvinnliga attribut. Jag fixar mig mycket framför spegeln faktiskt. Det gör jag. Ja, det är nog min röst. Alltså, ingen skulle ta mig för en kille på min röst. Jag vet faktiskt inte. För jag ser mig själv inte som särskilt kvinnlig. Det kanske skulle vara mitt hår som jag nu tycker är ganska långt. I och med att jag har haft kort hår väldigt i typ 4 år. Jag är ganska känslig, skulle jag säga, är mitt mest kvinnliga attribut. Det tror jag är att jag alltid brukar ha högklackat. Det har jag inte idag på mig, men för det mesta, jag tycker att det framhäver liksom kvinnligheten hos mig som jag gillar. Min bebis. Ja, just nu är det så. Mm. Mitt hår, mitt utseende. Allt på mån om det är väl ganska kvinnligt ändå på ett sätt. I en positiv bemärkelse. Man måste ju blanda det kvinnliga och det manliga för att få den här dualistiska motpolen. Mitt kvinnliga attribut idag, att jag är kvinna.